Ingrid Dahlstedt bodde i 15 år granne med Ingmar Bergman. Här kommer hennes historia. Det här är alltså porten vi delade Ingmar och jag. Och en gång minns jag så väl. Så stod jag här och skulle öppna dörren. Och så kom Ingmar Bergman. Och jag sa hej hej, hej på dig Ingmar. Håll käften din jäkla slampa, sa han. Och sen så tryckte han sig förbi här på porten så att jag spräckte lite av mitt kindben här. Men det var det värt. Åh, vad jag saknar Ingmar.